Grattis och god morgon säger vi till Martin. God morgon, god morgon. God kväll är jag. Ja, jag förstår det. Du är en klassisk idrottsfråga. Hjälp mig nu med ett bra svar. Hur känns det här då, Martin? Det känns helt overkligt. Det är svårt att fatta vad som har hänt än. Speciellt när man är så fokuserad på spelet. Och jag har verkligen försökt inte låta känslorna påverka. Så att, när allt är över helt plötsligt efter 3 månaders förberedelser så är det svårt att fatta vad som har hänt. Du sätter det i ett sportligt perspektiv. Världsmästare i poker, hur klingar det? Jo, det klingar bra när man har lagt ner 7 år på i poker. Så, det är helt fantastiskt. Men 7 år säger du att du har lagt ner. Hur tränar man sig i att bli bäst i världen på poker? Ja, man försöker spela så mycket som möjligt och ha en passion för spelet och diskutera strategi med likasinnade och lära sig liksom på så vis. Känner jag i alla fall har varit det mest effektiva sättet att bli bättre. Men jag tror framförallt så måste det finnas en passion för spelet liksom, så att man ska vilja lägga ner så mycket tid på någonting. Du är med i alla nyhetssändningar högt upp idag efter det som hände i natt svensk tid då i Las Vegas. Du står där med det lilla armbandet, det vill säga det som i boxningssammanhang skulle vara världsmästarbältet. Vem är du, Martin? Vem är jag? Jag vet inte vad jag ska svara på det. Jag hade svarat världsmästaren i poker. Ja, det är det. Ja, kan börja med det. Det är som sagt känns fortfarande lite overkligt. Ja, men då gör vi som så att vi börjar med det här samtalet så hoppas vi får lära känna dig och vi bjuder in dig nu på sittande rumpa till Nyhetsmorgon när du kommer tillbaka. Kan det vara okej? Ja, det låter bra. Ja, vad skönt. Vi utmanar dig i poker faktiskt. Du får komma hit och slå oss i poker när du vill. Ja, det kommer ni ihåg det. Bra. Njut av natten i Las Vegas, Martin. Och stort grattis till världsmästartiteln.